Hallå, kliv på. Robin heter jag, en nybliven tvillingpappa. Bott i Stockholm i strax runt 12 år, varav 2 som husägare. Det bästa med appen tycker jag är den översikt man får över ens egen konsumtion, men även hur det hänger ihop med dels hur mycket förnybar energi som finns i elnätet, men också i sin tur hur det påverkar ens koldioxidavtryck baserat på när under dygnet man väljer att använda sin elektricitet. En fördel jag ser med appen är att den inte bara ger en översikt på min egen konsumtion, utan i och med att jag har solceller så ser jag även då min produktion, vilket i sin tur hjälper mig att förstå när på dygnet det är som bäst för mig att göra av med lite mer elektricitet. Även då min värmepump, som är en av de största energiförbrukarna i hemmet, har jag möjlighet att faktiskt se i samma app. Så det gör det betydligt mycket enklare att hålla koll på när jag kan spendera mer energi, men även förstå vad det är för saker i hemmet som faktiskt använder den energin. De tips som jag såg i appen så blev jag nog mest överraskad av tipset kring att öppna gardinerna. När vissa rum står tomt så ibland så låter vi dem vara fördragna. Men det finns en fördel att faktiskt öppna upp och släppa in solljus och på så sätt värmeenergi som sen kommer till nytta senare på kvällen. Så det är definitivt ett av tipsen jag snappat upp. Ja, men jag skulle definitivt rekommendera appen för andra, för att jag tycker det är ett av de enklaste stegen man kan ta för att få en bättre insyn i vilken påverkan ens elkonsumtion har. Väldigt enkelt första steg till att få en bättre förståelse över hur mycket el man förbrukar.